Vad ska stå i de här parenteserna för att likheten ska gälla. Och jag tänker mig konjugatregeln med baklänges. Och konjugatregeln det är A plus B. A minus B. Och det här blir då A i kvadrat minus B i kvadrat. Så Jag identifierar vad som är mitt A och vad som är mitt B. här. Och jag ser här då att A är 9. Och y, det är mitt b. Så jag skriver då avvärdet 9 plus y här. Och så blir det 9 minus y där.